Nämen god morgon. En underbar morgon här i Thailand. Och nu ska vi vidare. 6, 7, 8 timmar norröver. Nu ska vi köra rally. Good morning na. Good morning. Då lämnar vi Mango Resort och reser uppåt. Första anhalt, coffeeshoppen. I södra Sverige bor man, ingen annan kan köra som han. Efter det blir det ett pitstop hos Guai, som är thailändsk mästare i pickup racing. Känns nästan som Amerikat. Och här är deras hundvalp, Champagne. Stiger hastigt. Kurvorna är hans dansgolv. En middag där vi möter upp våra kära vänner längs vägen. Och efter en lång resa så är vi äntligen framme i Kampeng Phet. Och man kan känna doften av bensin och höra ljudet från vebrarna. Då är vi framme. Efter 5-6 timmars resande. Det gick rätt så fort, jag satt och jobbade hela vägen. Så rätt vad det var som var vi framme. Så ja, det var som att sova nästan. Jag blev chockad själv, men så körde nog rätt så fort med. Körde som en biltjuv. Så, men nu sitter man här i vidundret och funderar på hur fanken detta ska gå egentligen. Alltså hur ska jag kunna växla med vänstern? Ja, det blir väl det svåraste tänker jag. Hade det varit en sekventiell låda som jag har i min bil, min rallybil, liksom, då växlar du bara så här, bara rycker spaken. Men nu är det liksom hårmönstrad låda här vet du, och ja, det blir någon utmaning tror jag. Men vad fanken, ska inte vara för enkelt. Ska vi justera in stol och lite så här, och ja, väldigt enkelt uppbyggd den här bilen, om vi säger stöttbåg och allting liksom, det är riktigt simpelt det mesta. För att köra utan handskar med, det är läderratt och det är ingen mocka här utan nej, men det är en likadan ratt annars som jag har i 240 faktiskt, förutom att den inte är mocka då. Ja men, ja, riktigt jäkla kul som du bara går runt och myser lite och snackar lite och har det jäkligt trevligt och ladda inför morgondagen. Och snygga stickers har de fått på med rallykola vet du. ตอนนั้นพี่เอาของปืนใหญ่ Så är de มา igång här och ให้ใจไทยหรือให้กิน gör final touch. เครื่องรับแรงเป็นหมื่น Så vi får väl se om vi hinner köra något test här då, men jag bara ska ut och testa lite någonstans, jag vet inte. Men behöver ju sitta bra i alla fall, så justera in storlek så vinner detta. Kanon där. Vad är det för en bil då? Jo, det är en gammal Toyota Corolla från 70-talet. Den lilla K-motorn med 2 stycken VV40 utvecklar uppskattningsvis lite mer än 100 vilda hästkrafter. Bladfjädring i bak och odiffad bakaxel. Men det ska nog gå att få någon sladd ändå. Nej, nu åker vi bort och checkar in på hotellet. Är vi på hotellet då? Ska vi se vad de har ordnat. Oj, Swai Mak! Swai Mak Mak Loi! คุณมดเหรอ It's me right Thank you ใช่หมดสวยด้วย Very cozy หมด เอาไปผูกนะใส่ไว้น้ำกูดนะ Gonna do what? We're gonna go eat ไง ใช่ We're gonna eat again. Så alltså riktigt jäkla mysigt hotell. Nu ska vi iväg och mysa lite av det trevligt. Så ja. Ladda upp inför morgondagen. Very beautiful. ใช่สวยมาก Nu är det dags för middag med teamet. Lite i sänder så kommer jag mer och mer in i samtalen. Det går framåt med min thailändska, som du är. เอาแป๊ะซ่าเป็นคือแกงส้มเหรอ Alla är ใช่ med ค่ะ mat. อร่อยมาก Jäkla massa mat här. Som det brukar vara när man äter med rallyteamet. Mycket, mycket trevligt. Men god morgon, en tidig
morgon. Det är klockan 06.27 och vi ska rulla bort mot start och mål och reka sträckorna då. Så ja, det är väldigt likt upplägget i Sverige. Det blir en rolig dag detta. Riktigt kul. Jag såg det som en stock. Detta är allt till test jag får då. Kör bilen från hotellet till serviceplatsen. Och jag kände direkt att det här kan bli en utmaning. Får ta och kolla däcktrycket här med. Nu börjar vi snacka riktig bil. Det börjar likna något ju. En Volvo 940 med inslagen bakskärmet, och det gillar man. En sån här skulle man ju nästan byggt i Thailand. Eller? Right to. Into left. Dags för lite kaffepaus då, mitt i reken. Det måste man ha. Tankar vi gas i förden. Ja, då är vi igång för fullt här och förvånansvärt fina vägar måste jag säga. Alltså, grusen är ju helt stenhård. Alltså det är sjukt hårt och sen lite löst uppe på är det ju. Men riktigt hårda och fina vägar måste jag säga. Och ja, hyfsat brett också liksom. Inte alls så smalt som jag trodde det skulle vara. Så ja, ser verkligen fram emot detta. Men det är ju lite håligt ibland. Och känner redan i ryggen nu alltså. Det är inte så bra. Alltså det är någonting med något diskbrock eller något. Efter lite för stora hopp kanske med Volvo. 240 i Sverige. Men får hoppas det går bra. Men jag känner redan nu på reken liksom att det gör lite ont i ryggen nu. Men vi får hoppas att ryggen håller ihop. Jag kommer inte köra någonting på sträckan sen liksom, att då har man lite adrenalin och så här så. Men nu känner jag lite när jag slappnar av liksom att ja. Det ska nog gå bra. Och så var det dags för startceremoni med livemusik från den lokala skolan. Mycket proffsigt. Och nu rullar vi ut mot första sträckan. Jäklar vad skoj detta ska bli. Och här har vi min co-driver för helgen. Han pratar pyttelite engelska så det blir en mix mellan thai och engelska i kupén. Ja, riktigt trevligt. Precis som i Sverige så står man och snackar lite inför start. Här gömmer man sig väldigt mycket i skuggan dock, för det är ju varmt, det är det. Ska ni veta. Men många sköna profiler. Ja, då står vi och väntar på att dra igång SS1 och min första utlandsstart. Ja, hur känns det? Jag vet inte. Bilen kunde man önska lite mer av, ärligt talat. Den får en folkracebil och framstår som en Toyota Yaris VRC. Ungefär så kan man säga. Jag kunde knappt hålla alltså på raka vägen på vägen hit på transportsträckan, utan det är bara vinglar över hela vägen. Sen är det ju en gammal bil med, det ska gudarna veta. Absolut. Men ja, det är min Volvo med. Den är lite mer stabil. Men det här är lite ännu mer old school liksom. Men det finns lite att jobba på med bilen. Så det är klart man saknar sin Volvo. Men skit i det. Vi ska bara köra roligt såklart. Och hoppas vi kan sätta någon bra sträcktid och få någon sladd helt enkelt. Men det blir kanon detta. Så nu ger vi järnet. Och ja, ska bara njuta. Och roligt. Och så tacksam att jag får göra detta så. Bra början. Få i 5an istället för 3an. Och så lite rattfladder på det, ja. In den i vägbytena så man får sladd.
sig under instrumentpejlen. Men lyckas knuffa bilen till serviceplatsen och nu ska vi bara få ihop den också innan SS2. Teamet börjar felsöka och det visar sig att batteriet kortslöts. Men nu är ett nytt isatt och vi kan starta om på SS2. Dock får vi en strafftid på första sträckan och tappar drygt 4 minuter mot täten. Jajamän, det gick som det brukar göra. Åt skogen, åt fanders kan man säga. Åt skogen gick det inte. Jag hade inte i skogen, men bilen gick sönder. Precis innan mål med var det. Vi kunde ju putta bilen i mål liksom. Så det var det. Inte mycket jag åt. Utan det ballade om för nästa sträcka. Jag tror vi hinner få ihop den till SS2 i alla fall. Så det var rätt så bra upplägg här liksom. Gå och starta om efter varje sträcka. Sen kom mörkret och det var dags att ställa in extraljusen och putsa framrutan. För nu kommer det bli mycket dålig sikt i dammet. Yes, då sitter man i bilen här nu då och ska snart in i tidskontrollen. Ska strax klä på mig här och det ska bli riktigt kul nu. Alltså nu är jag taggad, en riktig nystart här ska vi ha. Och hoppas att allting funkar bra med noterna och så här. Det gick väl lite sådär med att läsa på engelska. Så imorgon tror vi att vi kommer köra på thailändska istället, ärligt talat. I alla fall merparten. För att det blir enklare för mig att förstå det än att han ska prata engelska. Så bara vi får fram noterna är liksom det viktigaste. Man får inte få tunghäfta när man rabblar noter liksom. Det går inte. Så ja, men fy fanken. Nu ska vi göra riktigt jäkla roligt alltså. Precis vid målet och här vet jag ju att Mod står och tittar, så nu måste jag ju styla lite. Men ja, det slutar med en halvsnurrning istället. Men i mål är vi. Vi vågar nog mer än de andra och vi är 2:a totalt på sträckan. Yes, då är vi mål på SS2 då. Lite skakigt faktiskt. Man får lite nerver. Det gick lugnt och städat, inga ha-upplevelser utan skrev bra noter helt enkelt och hade bra koll på sträckan. Så lugnt och försiktigt, men det är ju svår bil att köra liksom. Det är inte alls vad man är van vid. Jag fick ju ett par aha-upplevelser när jag bromsade lite hårdare liksom. Bara bakänden som flög ut. Sen då jag låst upp han lite väl hårt med någon gång. Jag växlade ner lite fort och sen kom bakänden sådär. Men jag står hela skitnöjd. Något litet misstag jag nu i slutet när man skulle styla lite för mål. Så skulle åka lite för brett. Han är inte riktigt med och ratta. Så ja, men skitnöjda för att ta natten med detta och ladda vidare inför morgondagen. Mycket kvar att köra med morgon. King Mark. But I don't know if I or not, but they say very fast. I confuse you. Because I see the yellow. Piu ไง but this ไม่ปิ้วไง ใช่ but good พูดนะ Proud of you นะอยู่ประเทศด้วยเวลาเราไม่ตรงกันเราก็ดูไปใหม่ไม่เลยก็จะว่าไงครั้งนี้มันจะเวลามันได้ขับทีวีใช่ไหมNämen godmöra, en ny härlig dag och en solig dag som vanligt härifrån Thailand. Sov riktigt gött i natt. Missade Melodifestivalen så jag vet inte vem som vann, men det blir säkert rätt låt som vann, jag har ingen aning. Bilen är i ordning, jag är i ordning, kartläsaren är redo. Nu ska vi ut och köra 3 sträckor. Sen blir det service och kör vi 3 sträckor igen då, samma sträckor. Vi rekade ju sträckorna igår och
Nu kommer det bli snabbt, det kommer bli trångt och väldigt, väldigt utmanande. Mycket, mycket mer utmanande än igår, det lovar jag. Så, ja. Jag tror jag har goda chanser. Riktigt goda chanser faktiskt. Och inga misstag nu så kommer detta bli kanoners. Nu ger vi järnet. Jag är inte så noga med kläderna. Han har ett par långbrallor i alla fall som ser ut som en faraoverall. Och sen kör han i t-shirt då. För min kartläsare han kör med t-shirt. Ja, idag har han faktiskt underställ i alla fall. Så igår hade han t-shirt. Tunten, det är mig. Nitt noj. Nitt noj. Noj. Goa mig. Mack. Yes, då står vi ute på dagens första sträcka. Och det är riktigt, riktigt varmt idag. Vi är ju i Thailand. Så vi ställer oss lite i skuggan här. Och jag hade problem med att säga. Jag sa att vi skulle gå och ställa oss i Ngao. Vet du vad? Ngao. Alltså han förstod inte. Det är så små, hårfina skillnader. Det låter likadant för oss, men säger man lite fel uttag på thailändska så förstår de inte. Så det är inte en lätt match. Ngao. Känn mig. Ngao. Och jag sa ngao. Och sånt. Så, ja. Men vi tar på oss kläderna och ger järnet nu på dagens första sträck. Nu. Nästan lite väl. För att lugna ner med ett par kilo. Får jag rattfladda de här hastigheterna så red jag nog inte ute. Jäklar vilken tid vi satt här inne. 3 totalt. Vi har en Mitsubishi Evo framför oss och min vän Tui som kör Miragen. Vi tar in 38 sekunder på ledaren i den klassiska bakhjulsdrivna klassen. Från ljus till asfalt, inget stoppar honom nu. Inget stoppar honom nu, var jag. Förutom en flaska under bromspedalen. En förares mardröm. Vilken sträcka. Ja, det var ingen lätt sträcka. I fanken kom fram en flaska på ingenstans. Tänkte det lika bra att stanna. Ingen mening att riskera något. Tänk att få den under bromspedalen, inte så jävla bra. Så ja, kom fram från ingenstans. Helt galet detta. Men ja, vi tog oss runt i alla fall. Vi har väl fortfarande en topp 5-placering totalt, tror jag. Så helt okej med tanke på förutsättningarna så här. Och vilka bilar vi tävlar mot. Så ja, vilken... ja. Vi sliter jobba på med den här bilen. Alltså, det är inte lättkörd. Jäkla rattande. Men det är roligt är det. Det är roligt är det. Fått skap så här med nu. Kör utan handskar på läderratten. Alltså. Börjar göra lite ont nu i tummen. Men det är bara bit ihop. Det är inga konstigheter med det. Så ger vi järnet nu på tävlingens längsta sträcka, tror jag. 11 kilometer lång. Så den här blir en riktig utmaning.
Nu kör vi sista sträckan innan lunchkontrollet. Nu vill vi få med oss en bra känsla inför eftermiddagen. Lycka, men alla har klarat sig bra. Antagligen lite värre med bilen. Ja, några aha-upplevelser blir det då och då. Men vi reder ut det denna gången. I mål. Och där väntade lokalbefolkningen. Lite service nu då, tanka bilen och tanka magen och passa på att mingla runt lite i depån. Det finns lite fina Evo-bilar här. Det är en riktig drömbil för mig alltså. Speciellt den där Evo 5 eller 6. Alltså. Han låg ju i diket här borta. Man har kommit vidare här nu. Här har vi då ledaren i RVD-klassen. Quiz. Många snygga bilar i depån och modellerna är kanske en ovanlig syn för oss svenskar. 16 ventilare vet du. Okej, då är vi på serviceplatsen nu. Fått i med lite mat och fixat lite med bromsarna. Ny bromsolja. Men jag tror inte det kommer hjälpa, utan det är vi. Jag stör problemen så. Nu måste jag skynda mig här. Så växlar man, eller man växlar ner och bromsar man. Det är så man bromsar upp bilen liksom. Bara i med 2an eller i med 3an så motorbromsar man istället. Det är lite tufft, men det går. Det är bra, lärorikt. Den om man blir av med bromsarna. Men jag är van med bromsproblem. Eller så är jag bara otroligt gnällig. Kan det vara det? Ja. Kan det vara det att det är så gnällig? Jag vet inte. Men. Nu är det eftermiddag och det kommer bli riktigt jäkla varmt. Upp mot 35 grader och stekande sol. Så en utmaning för oss här i kupén. Men det ska nog gå bra. Det är därför jag är här. Det är ju för att jag gillar värmen. Så jag ska inte gnälla. Absolut inte gnälla. Och kul att det är så mycket fans ute i skogarna. Alltså det är vilken rolig upplevelse. Ja, aldrig känt mig så omtyckt i hela mitt liv alltså. Vilka fantastiska människor de är, thailändarna, så välkomnande. Verkligen, och sen även haft lite svenskar här som kom hit och hälsar på och som har åkt långt för att se mig köra, vilket är otroligt häftigt. Och kul att rallysporten kan få lite uppsving, om jag kan hjälpa till att marknadsföra lite. Det ska vi försöka med. Absolut, så. Jajamensan. Nu sitter vi här och väntar på tidkort, ja. Gör vi. Det är dags. SS6 nu då. Galet varmt är det. Nyfikna lokalbor här. Inför de sista 3 sträckorna ligger vi 5 av de bakhjulsdrivna bilarna. Det är långt upp till 5:e platsen, men minimerar vi misstagen och gör en rejäl urladdning på någon av sträckorna så borde det kunna gå.
ytterligare 18 sekunder. Mak. Ja, det var riktigt clean runda vi fick till nu. Inga moments, ingenting liksom, utan inget rattfladd heller, tror jag inte. Nej, ingenting. Riktigt jäkla behagligt faktiskt. Och det går ju hur bra som helst det här. Nu ska vi bara fortsätta hålla det här tempot. Kör lugnt och stabilt och noterna blir bättre och bättre. Food pace not deep, Mark. King Mark, Chloe. Young. I am not good. Riktigt lång sträcka nu. Tuff, krävande. Och inga såna här, inga flaskor bakom bromspedalen, så det är nog bra. Ännu en clean sträcka. Lång, mycket rattarna, så man är rätt trött nu i den här värmen med. Så blir man lite seger. Och jag vågar inte knäppa loss bältet heller, för jag kan inte stänga igen. Alltså de är helt skittröga liksom. Så jag får sitta med hjälp på mig nu hela eftermiddagsloopen. Men det går bra. Så sista sträckan nu, bara ladda och ta det i mål. Nu jäkla kör vi. Efter SS7 är det tillräckligt nära upp till första platsen för att vi ska ha det i våra egna händer. Men det är en rejäl urladdning som gäller nu. Och absolut inga misstag. Nu måste vi sätta alla växlingar och alla bromspunkter. Verkligen på jakt. Sista kurvan. Och där kör vi mål som segare i min första tävling i Thailand. Vilket äventyr det har varit. Jag måste ge en stor eloge till kartläsaren som kom in i det mer och mer, och vi hittade ett riktigt bra samarbete till slut.
tog oss i mål och vi vann klassen, gott folk. Det har gått riktigt bra idag, lite småmissar och så här, men detta gav verkligen mer smak. Jag är verkligen sugen på att bygga en egen dräpare här nere. Tänk, jag har haft en riktigt potent Volvo och kört med här nere. En Gula Faran 2.0 kanske, då har det gått undan i skogen. Så ja, det har varit en fantastisk helg alltså, och vilken skillnad det är här mot Sverige. Bättre upplägg, bättre planerat, korta uppehåll innan man kör in i tidkontrollen och på sträckan. Lite längre serviceuppehåll då, så man hinner vila, man hinner lägga upp en video, man hinner käka och gå på toa, allt det här. Och sen ni ser ju själva liksom, prisutdelning, allting superproffsigt. Live-tv från alla sträckor och så här. Vilket är väldigt roligt och väldigt överraskande att de är så pass duktiga på detta. Och att det är så pass hög nivå faktiskt. Och, alltså, de fyrhjulsdrivna bilarna vet i fanken om jag hade hängt med, men tvåhjulsdrivna, för vissa av de absolut snabbaste kan ju sätta sådana riktigt bra sträcktider ibland. Så man hade nog fått kämpa lite ändå om man hade en egen potent Volvo-bil där nere. Men superkul att man har varit här och fått köra i alla fall. Så stort tack till Piwilat och Zaha Farms för chansen, och till alla andra fantastiska människor här i Thailand som har hjälpt mig hit. Tusen tack för att ni har tittat, gott folk, och vill ni stötta mig i mod så kan ni handla något på timlilligen.se, det vet ni om. Och glöm nu inte att prenumerera och gilla, och skriv gärna en rolig kommentar, så blir vi superglada. Ha det bäst så länge, hej då! Han plockar 7 poäng. För crazy hans stil. Han stil är offensiv.